video about your Vincent alien. Välkommen till min video. Idag har ni sett att jag byggt ett häng lite själv. Det är därför jag var borta just från skolan igår. Och om ni ser här så är det lite ut. Saker som är det mesta. Jag kan nästa på en gång komma nästan hit. Då är vi redo. Och så kan jag ta bort det. Då tar jag det här. Det här är det som vi ska ha idag. Killen har horn. Då tar jag här. Och sen trycker jag. Då borde ju snart komma. Just när vi gör det så kan vi just trycka på denna. Sen trycka en. Och sen trycka på namnet. Vi måste göra det väldigt snart. Då pausar jag. Thank you.
Detta kommer ta en väldigt lång tid. Jag kan sätta den här någonstans utomhus. Jag sitter i den här i sidan. Och
sen kan jag sitta. Då borde de komma ner. Här kom tiden. Då kan jag ta detta. Om ni kanske inte visste. Då har jag gjort ett hål här. Det ska det vara vatten. Man får se lite av vatten. Kan jag just...
om de är rädda. Men de är bra. Nu ser jättevida ut. Och det är en sak som missas. Ja. Och då behöver jag ta bort vattnet. Och pausa. Thank you.
Andra sidan. Nu stackars honom. Hej då allihopa, tack att ni tittade på den här videon. Hej då!